Krukor är ett fantastiskt bra, enkelt och relativt kostnadseffektivt sätt att både skapa inramning och rumslighet åt en uteplats. De är lätta att flytta. Du kan variera dem från säsong till säsong. Du kan variera innehållet i dem. De går att gruppera tillsammans. Du kan ha större krukor som får ta lite mer plats. Det går att variera i oändlighet. Eftersom jag här hemma hos mig har valt att ha en lite större stenlagd yta av skiffer så hjälper krukorna mig att mjuka upp mot den här stenen, men de hjälper också mig att skapa rumslighet. Jag heter Therese Andersén och jobbar som trädgårdsdesigner i mitt eget företag Inside Out. Även textilier är ett fantastiskt sätt att mjuka upp och faktiskt förhöja en uteplats. Inte minst om man som här har en grå bas av skiffer så kan du skapa ganska stor effekt av att jobba med textilier. Även där material som är lätta att byta ut och sälja vidare om man vill förnya sig. Där kan du addera färg, kanske i lite starkare toner än vad du hade gjort annars. Och som också skapar lite grann av den här rumskänslan och interiöra känslan. Sen så har det kanske inte funnits världens största utbud av utetextilier och det ställer lite krav på vad man har i sin trädgård här i vårt nordiska klimat som inte alltid är supertorrt och soligt. Men det har hänt väldigt mycket saker där och det kommer väldigt mycket tåliga material i allt ifrån utemattor till dynor och kuddar. Så det är verkligen ett tips jag skulle vilja skicka med och oftast en sån liten detalj som verkligen kan förhöja en uteplats. Och när det kommer till krukor så finns det också där en uppsjö av olika varianter att välja på, både när det kommer till material eller färg och form. Och precis som i övrigt när man jobbar med en trädgård så tycker jag det kan vara kul att variera lite grann. Här har jag allt ifrån ekfat till terrakottakrukor, vissa glaserade krukor. Jättefint att jobba med olika storlekar, kanske en grupp av 3 stycken där alla är udda och har lite olika form eller storlek. En maffigare kruka som till exempel ett ekfat som får lite mer tala för sig själv. En bra sak att tänka på när man planterar i kruka är att allting som du egentligen planterar ovan jord som inte kommer ner i marken blir lite känsligare. Det är inte alla växter som tål att stå i en kruka över vintern. Så att därför så får man tänka till lite grann vad man använder. Jag brukar ha en kombination av 1-åriga växter som jag har i mina krukor över sommaren som jag sedan tömmer och rensar bort och fyller på med nytt nästa säsong. Men jag har också lite större krukor där jag faktiskt har planterat perenner som står år efter år. Och då finns det ju vissa buskar, träd och perenner som trivs bättre och klarar de förhållandena. Så det är ju ganska viktigt att ha koll på kanske innan man planterar så att man inte köper ett jättedyrt eller fint träd som tyvärr inte klarar vintern. Ett sätt att hjälpa växterna kan vara att man isolerar krukorna. Det kan vara allt ifrån att du lindar dem med bubbelplast eller man kan använda frigolit som ett liggunderlag som du faktiskt kan klä krukan med innan du fyller på med jord och växten. Man kan täcka in krukorna på vintern i till exempel juteväv eller linda runt själva krukan där rotsystemet är för att skydda växten så att det får en liten isolerande effekt, vilket gör att de klarar vintern bättre. Men sen finns det vissa växter som klarar sig helt och hållet själv och är lite härdigare och faktiskt mår bra och stå i kruka året om. Men de är inte jättemånga, så det är en viktig sak att faktiskt läsa på eller fråga på plantskolan innan så att man inte lägger pengar på något som inte klarar sig. Ekfat är på så sätt en tacksam kruka för träet har i sig en lite isolerande effekt som gör att många rotsystem har faktiskt lite lättare att klara sig vintern. Sen är det så att gillar man terrakottakrukor så ska man också satsa på en frostbeständig kruka.
kan vara lite dyrare i inköp, men gör man inte det så är risken väldigt stor att det fryser sönder. Annars går det ju även att tömma sina krukor och ställa in dem i ett förråd vinterhalvåret och plocka ut dem igen på sommaren. Men det kan ha ett stort prydnadsvärde och vara ganska fint i en trädgård att även under vinterhalvåret ha några krukor som också, precis som vissa växter, kan hjälpa till att skapa stomme och rumslighet i en trädgård. Möbler är oftast en sista men väldigt viktig pusselbit för att skapa en utemiljö som faktiskt känns ombonad och trivsam att vara i. Och det finns ju som med allting annat en uppsjö av olika varianter att välja på där. Trä tycker jag är ett material som ofta gifter sig otroligt fint om du till exempel har sten och naturmaterial. Det skapar en mjukhet och tillför en värme. I min egen trädgård här så har jag valt ett ovalt marmorbord som jag har köpt antikt som matbord. För mig är det också ett sätt att sudda ut gränserna mellan inne och ute, plocka upp de material som vi faktiskt har inne i huset där vi har just Carrara-marmor. Jag tycker det är kul att det också har en lite mer designad form så att det faktiskt blir just en möbel och att man även ute jobbar lite mer med möbler som man gör inne och även när det inte används faktiskt blir ett fint blickfång i trädgården. Också otroligt trevligt att skapa olika sittytor i en trädgård. Även om man inte tror sig ha behov av det så tänker jag att bänkar eller stolar kan man aldrig ha för mycket av i en trädgård. Bänkar är otroligt tacksamt tycker jag att placera ut och faktiskt skapa ytor där man kanske annars inte hade satt sig för att faktiskt slå sig ner och kunna njuta av sin trädgård. Så tycker jag det är väldigt härligt att jobba med lite mer informella sittytor i en trädgård. Det finns inget bättre än en trappa som man slår sig ner i eller en altankant där man kan sitta och ta sin eftermiddagsdrink på semestern. Och ett bra trick tycker jag till exempel för att få till också, det är om man har till exempel en trappa som hör till en gång, så kan det vara jättetrevligt att till exempel plantera någon ätbar blomma i kanten av den. Smultron tycker jag är en helt fantastisk kantväxt som har ett väldigt stort prydnadsvärde. Jättesöt med sina små vita blommor och som sen blir små goda smultron som man kan sitta och plocka av om man faktiskt slår sig ner eller bara stannar upp på väg förbi. För att det är ju faktiskt så att man måste hinna njuta av sin trädgård man har skapat också och slå sig ner och betrakta den.